En basketspelare med olika längd har en medellängd på 194 cm och en medellängd på 200 cm. Den kortaste spelaren är 180 cm. Undersök hur lång den längsta av spelarna kan vara. Okay. Så om vi har medellängd som är 194 cm. Mm. multiplicerar med 5. Så har vi 194 multiplicerat med 5 så har vi 970. Så tillsammans ska vara 970 cm. Men den kortaste är 180 så vi kan inte kortare än den så har vi adderar med en till adderar med en till har vi 5 Fem spelare, det måste vara den tredje som är medianlängst, så har vi 200 där. Adderar med, det vet inte än, och sen en till. Som är 970. Som vi har nu då, eh, om vi tar 380 minus 970 så har vi de tre tillsammans måste vara 970 subtraherar med 380. Så 590 är det. Så har vi eh, den här och därmed den och därmed den kan vara 900 eh, 590. Så om vi tar dividerade med 3 så har vi jag kan visa min där. Så Jag gör det så här. 194 multiplicerar med 5, så 970. Tar jag bort de som finns redan, så 590. Så ungefär varför för sig är 196, 66. Så om jag kan, jag kan inte ha 196 för den längsta, så om jag kan ta den 110 då. Så vi säger att den längst är 210. 210 110 där. Nu har jag eh, 590 eh, subtraherar med 210. Så har jag nu 380 som jag ska fördela. Eh, och 300 Om jag lägger en 190 här Så, 380 minus 190 så har jag 190 igen, så jag kan inte ha den. Eh, så det går inte med 210 Varför det? Därför om ni tittar på min då. Så om jag vill ha 210, så har jag bara 190. Eh, om jag fördelar 190 i den 185 kanske där. Eh, men ändå 100, 100, 195 är det nästa, så det går inte. Så om jag, jag kanske tar bort 5 där istället, så blir det så här. Eh. 205 Så har jag här, om jag tar den här kanske Vi tar den här lite 185 Ungefär Så har vi nu 180 adderar med Adderar med 185 adderar med 200 Adderar med 205 så 770, så 970 970 minus 770 eller 200. Det är okej okay att ha 200 här. Eh, då har man... Det, men det är inte okej okay att ha eh, 180 därför det var den kortaste, är 180. Den har, inte gått, den har inte sagt att det är två kortaste, så om det bara är en kort, kortaste, då är det 180. Så kan vi ha mer än 180 här, 181. Så jag kan tänka att det här är 205. Och sen kan, det går bra med 205. Vi kan leka med den. Gör jag det 101 där så det blir mer här. Eh, 181, så det blir mer här. Så om jag har, och jag ska ta bort den 104 där, så har jag 209 där. Men om de säger att jag får inte ha eh, likadant då, om man säger så. Inte exakt lika. Så jag kan växla mellan alla dessa. I en bok Här har de skrivit att det ska vara mellan 202 och 205. Och då kan man leka med den. Ni får se äh, uppgifter, så ni måste väl kunna hitta er fram. Jag ska inte gå vid, äh, nej, djupare än så, som jag har gått igenom. Ni förstör tanken.